Idag ska vi ha en Snapchat Q&A. Idag ska vi köra en Snapchat Q&A och ni får jättegärna adda mig på Snapchat, står precis där. Jag är såhär motion track så där, och så åker jag runt och så. Så ja, adda mig gärna så kommer ni kanske få vara med i nästa Snapchat Q&A. Men vi börjar direkt med första frågan här från Olle_Rambo. Gillar du pannkakor? Det var en bra fråga där. Alltså jävla reet. Vad är frågan i sån? Vincent. Gillar du pannkaka? Va? Vad är det med pannkakorna? De har såhär... Alltid snärsäcker, nu blir det något med pannkakor. Kolla, han har Donald Trump-keps. Vem? Du. Vad som fick mig att säga, alltså nice! Alltså det var när folk började kommentera såhär om pannkakor, då bara, alltså nice! Ja, det var typ då. Eller så var det Nicke. Ja. Nicke fick han bara, nice. Ja, men jag tror det var på grund av att ni skickade så jävla konstiga snaps, bara, alltså nice! Typ så. En tjej har skickat. Men fuck, jag kan inte... Hej, jag undrar vilket ert favoritfilter är på Snapchat. Det var en riktig... Bra fråga, men mitt favoritfilter är detta filtret. Ja, det blir bra. Nästa är från Lisa. Det är fan många tjejer som börjar skicka det till mig. Hej, min fråga är att hur många barn skulle du vilja ha i framtiden? Hur många barn skulle vi ha i framtiden? Ett halvt barn. Tänk sjukt, ett halvt barn. Vi tar nästa från Felix. Nästa från Lollan 137. Tjenare Matte! Jag undrar, hur mår du idag? Nej men gud! Jävlar vad nice han är slutet. Vad nice. Jag mår bra. Jag mår bra. Vad är ett favoritämne i skolan? Matte va? Jo. Eller vem var det som fick F? Matte är mitt svar. Masken, i masken, masken. Tjena masken. Wow. Yay. Det är masken. Det är masken. Det är masken. Nästa fråga kommer från, jag kan inte förvänta mig att det är frågor, men nästa snap är från Tim. Tjena Latte, gillar du köttbullar? Nej, men Men han sa ju nej. Nej, men jag vill inte. Han förtjänar inte att jag ska svara på honom. Tjena, Harakiri. Kör du. Okej, det är en som ringer mig. Svara. Alltså, de ringer mig och sen så när jag ringer dem så svarar de inte. Det är så jävla konstigt. Vad fan ringer de? Oscar har skickat en. Bamster. Det var en bra fråga. Det blir alltid så här på Snapchat Q&A's. Jonas har skickat en fråga. Repacks. Kommer du bli sponsrad? Alltså. Alltså, men nice. Ska vi se, Ester Jansson. Hej, hej. Vi undrar hur länge du och Jonas känt varandra och hur ni träffades. Hej då. Vi träffades på gaybar. Ja. Nere i Stockholm City. Ja. Sweden. Ja. Come on, come on, come on, come on. Catch some Pokémon. Ja, men vi gick i samma innebandy var det. Samma innebandy. Ja, det är fan sant. Fast men det var inte så varandra typ. Vi bara konkurrerade såhär. Ja, det var jävligt att på passa kan jag säga. Nej, direkt. Du var riktigt. Ja, nej, jag passade. Du kunde inte ens skjuta. Ja, men det var för typ 12 år sedan. Ja, eller när vi var 3 år. Eller? Ja. Jag är ju 12 så. Ah! Moa ringer mig. Moa ringer mig. Matti kär i dig. Hallå? Hallå? Matti kär i dig. Nej, jag inte. Hallå? Hej. Hej då. Matti kär i dig. Så. Okej, okay, Macka 04. Han måste vara 04. Min fråga till dig är, eller fråga, men kan du slänga dig till snön utan skor och filma det samtidigt? Ja. Jag kommer inte på jacka kan jag säga det. Du kommer in. Kolla i masken. Men what the fuck? What the fuck? Vad fan gör du? Så, okej, nu kör. Masken kommer ut nu. Masken, du får inte gå ut. Nu tar vi med här.
Yeah, what the fuck? Nej, han inte. Vad ska jag göra ens? Ska jag gå ut i snön? Ska du hoppa i snön? Alltså lägga dig i snön? Ja, men jag, det är vinnat jag. Nu går vi in. Kom Johan, skit dig här ner. Ja, ja. Okej. Okay. Kan jag få en kaka? Nej. Så. Om du gör den här Q&A in, för det här är min revenue. Åh helvete, jag filmar. Sen kan jag få en kaka. Mm. Oh, det är Q&A. Hej Matte, jag vet att det här kanske inte är den roligaste frågan. Men vad var det som fick dig att börja med YouTube? Det som fick mig att börja med YouTube var... Stamsite. Mm, det var Stamsite. Det är på riktigt, det var det. Okay. Vet du vad Stamsite är egentligen? Ja, din jävla... Hej, min fråga till dig är om du... Varför tar du bara tjejer? Det är de enda som skickar seriösa frågor. Det är sant. Ja, din jävla sexist. Dra åt helvete med inte. Men nu tar vi den här frågan. Vad i helvete, Matte? Det här var ju thumbnail. Okej, kör nu. Min fråga till dig är om du brukar kolla in dina subscribers YouTube-kanaler ibland. Han brukar kolla in dem och en av dem var Matilda Styles. Sluta, Johan! Cornelivia har skickat. Hej Matte, vi undrar, vad är ditt favoritdjur? Förutom katter, hundar, valar, delfiner, elefanter, giraffer, sälar, lejon, utter, undervattens, kanin, häst. Matte. Ja. Jag gillar maskar. Jag gillar maskar, det glömde de faktiskt. Yes, det gör han inte. Han satte sig för att orga inte kämpa emot. Kolla, hoppa över till mig, kisen. Han pruttade på mig. Kolla, till mig vill han komma. What the fuck? Han pruttade för fan på mig. Matte! Låt oss hörna igen, snälla. Matte, vad gör du? Kolla, hos mig lägger han sig utan några problem. Vad gillar du inte mig, kissen? Och så låter så här... Jakob Mell. Sigge ringer mig. Ta den här, kör lite selfie-mode så länge. Kör Sigge! Nästa fråga. Men på riktigt, Johan. Vi räcker ju nu. Okej. Alltså sluta, vad fan har du på med? Alltså sluta, vad fan är det med Sigge och dig hela tiden? Och okay, kick. Nej, vi får skita den här igen. Nej, men det, så det du har nu är bra. Men Johan! Ja, men det är att jag, Matte blir skit här, jag måste hjälpa. Men fråga en fråga till Mattes Q&A snabbt bara. Alltså bara... Är du oskuld? Jag ställer en fråga. Ja, som en clickbait. Ja, jag vet. Jag har två snoppar. En där bak och en där fram. Ja, en där bak som sticker in i hans röv då. Och en som sticker in i hans snippa. Jag undrar vad du redigerar med. Och vad du har med för dator när du redigerar. Jag älskar dig. Hejdå. Jag redigerar med. Ja, man säger ju med. Man säger inte med. Jo, redigerar med. Med, men fan säger med när man säger... Du säger inte med, du jag säger med. Med. Jag redigerar med Sony Vegas Pro 14. Sony Vegas Pro. Gör mina videos, eller jag vet inte fan, men med min dator. Oh. And the shoes are looking good. Ja, Hampus Hedström. Hampus Hedström. Va? Nej, men han heter Hampus, det kan vara han. Asså. Ah! Hur var spårvagnsresan? Matte. Vadå? Nej, jag kan prata. Jag länkade det till han och han bara, va? Har vi träffats i Jared? Vadå, hur var spårvagnsresan? Ja, i Stockholm. Och så gick jag ut och så skulle jag bara så här. Matte, hur var spårvagnsresan? Och så bara, oj, så var det här med sens. Matte, vad har du att säga om... Oj, ja. Vad har du att säga? Svante Fredenstedt. Min fråga till dig är, till din Snapchat kan vi alltså. Hur mycket gillar du Happo? 0-10. Vadå Happo? Det heter Hapo! Kul om åtta! Jag hoppar ut genom förra strötet. Det är literally inte ens en meter ner.